Ja, bra start i Mjällby. Ja, hörna kommer in då. VSB Lövgren har möjlighet att komma först på den. Då har han. Tar ett avslut med fastna på en inhållspelare. Bollen är kvar. Utanför området, straffområdet. Ja, Västerbark kan ta ett avslut för långt håll. Ja. Zachrisson kom in, nej. Han åter frispark i år och den tar David Löfqvist hand om. Och han gör det på ett så fint sätt. Att han har rätt mål. Underbart! Fantastiskt! Bra träff. David Löfqvist. 1-0 för Mjällby AIF. 23:e minuten. Hallbäck inbyte. Maskrik med Bubba. Snurrar lite med honom kanske. Nej. Använder sig av Sverresson. Och med sig läge och tar ett avslut. Gör också så. Oh. Ja. Ja, halvfarligt. Forsby hjälper till. Kan vara väggspel. Han tar sig fram själv. Oh, vid straffområdet. Här har vi snett inåt bakåt. Så har vi mål här. Pang! 2-0 med Mjällby AIF. Amer Abger Eriksson. Tar sig fram vackert på sin högersida. Skalar in mellan två stycken eller Holmsbackar. Vågar inte röra honom. Han är i straffområdet. Snett inåt bakåt. Nu tar Mjällby sig fram. Bra spelat. 4-3. Joel Nilsson. Jag tror att Tommy Tutt har ett avslut själv. Oh. Det får vi nöjda med. Ja, absolut. Han har 20 minuter på sig. Och gör något kul. Se om man får läge här. Mesa sätter honom i ett bra läge i alla fall. Och han spelar snett bakåt. Oj. Ja, han kunde nästan få till en assist. Ja, vad blev det? Mesa kommer Mesa. Bra brytning. Bra spelat. Silverholm. Ja. Ja. Silverholm får göra sitt mål som jag har snackat om här. Han har varit framme och nosat ett par, tre gånger. Och inte oväntat så är det också Mesa Halvadzic som osjälviskt spelar fram honom. Han har satt den i ett bra läge.